Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska ni se något riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att jag körde för första gången livestream på YouTube och det var riktigt roligt, det var riktigt mycket folk som kom in. Vi var uppe i hela 500 pers, vilket är helt sjukt. Och jag försökte länge få min första win, men till slut efter typ 2,5 timme så fick jag min första win som YouTube streamer. Och ni har en fråga ni ska svara på här. Det är, vill ni att jag streamar på YouTube eller vill ni att jag streamar på Twitch? Lämna en kommentar i beskrivningen. Men gillar ni det jag gör här på YouTube, får ni jättegärna slänga upp en tumme. Ni får jättegärna subscriba om ni inte redan har gjort det. Och glöm inte ringklockan. Och så får ni också använda min supporta creator-kod som är kebab, för det hjälper mig väldigt mycket. Men nu lutar jag tillbaka så kollar vi på klippet. Let's go. Nej, nu behövs, alltså det behövs jäklar i en vinst nu. Nej, jag vill ha han. Just det, man kan inte bygga här. Han har hittat lite heals, men det räcker inte. Jag mår fett bra idag, hur mår ni? 630 likes på streamen. Kungar är ni alltså, kungar. Man kan inte bli vän med mitt vanliga... Jo, ni som är medlemmar kan bli vän med mitt vanliga konto. Eller ni som är subs på Twitch. Ni kan bli med mitt vanliga konto. Damage. Titta på alla dina videos. Tack så mycket Daniel Olsson. Har du sett dagens video som kom ut för en halvtimme sen? Släppte jag en ny video. För er som inte har sett den. Kurragömma på Ikea. Kurragömma på Ikea. 5 kills igen. Jag fattar inte, för jag kan döda dem men jag kan inte vinna. Jag vet inte var. Alltså jag bara teststreamar här på YouTube idag för att se hur många som kommer in. Hur många som gillar mina streams på YouTube. Jag har alltid undrat liksom. Och vi har varit uppe i över 500 pers i ett tillfälle idag, vilket är helt sjukt. Kolla hur kvaliteten är och så vidare. Tycker du själv att du är bra på Fortnite? Yes. Vill du köra nu eller? Jag måste först få en win, Pontus. Det är mitt mål att få en win i season eller som YouTube-streamer. Oh, en lama. Hur mycket väger du? Jag väger 102 kilo. Eller jag kanske har gått upp lite. 104, 103 kanske. Tycker ni jag ska testa Minecraft? Är det kul att kolla på? Ja, men det laggar det här. Jäklar. Okej, okay, min första YouTube-video släpptes 2008. Var ni födda då i streamen? 2008.
Ha det gött, hej då. Åh, shit vad den tar på long range. Random backlink challenge. Just nu behöver jag bara vinna ett game. Det är liksom min prioritet. Men just nu kan jag inte vinna ett game, jag vet inte vad som har hänt. Det är svårt att vinna games just nu, okej? Okay? 2,5 timmar har jag streamat, inte ett enda win. Men nu streamar, nu kör vi. Kan detta bli det? Kan detta bli gamet då jag faktiskt vinner? Åh, 2 easy frags där. Så ja, nu kör vi. Ge mig lite heals. En snipe nu på mig så är jag död. Yes, en brasa. Då. Och så ger du mig en feting här kanske. Nej. Det låg en combat där nere. Ja, jag vet, men jag vill ha en pump. Jag vill ha pump. Pump is king. Vilken tycker ni är bäst, streamen? Oj. Oj, vad jag missar. Vilken är bäst, pumpen eller combat? Skjuten. Nej. Ha det gött kompis. Eller robotnoob. 11 kills. Kan jag vinna detta gamet nu? Please. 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 Jag har väl gjort mig förtjänat av detta gamet. Ha. Jag pallar inte dö igen. Här igen för fan. Ja, en mot tre. En mot tre. En mot två menar jag. Två mot mig. Jag vill inte sitta i denna roboten egentligen. Nu kör vi. Oj, vad det laggade. Oj, oj, oj. Han bara försvann. En mot en. Ska jag vinna mitt första game som YouTube-streamer? Första winnen på YouTube live. En mot en. Jag har varit i denna situationen innan idag och den förlorar jag. Frågan är, ska jag klara detta? Streamer, vad tror ni? Kommer jag klara det innan jag försöker döda den här? Kommer jag klara det? Svara ja eller nej. Vad tror ni? Ja eller nej.
Ja, det är en pleb. Det är en pleb. Kan pika axa ihjäl honom. Första winner som youtuber, streamer, och det blir en pickaxe kill. GGVP-streamen. Där har vi den. Kom ihåg detta datumet. 18-19 augusti 2019 var första winnen när jag streamade på YouTube live för allihopa. Det blev ett 13 kill game GGVP.